målchans. Oj. Och där blev det mål. Det var mycket palaver innan. Två äldsta är ju leda för sina söner egentligen. Ja, Thomas och Mikael. Thomas och Mikael. Oj, nu kommer ett friläge här. Ja, 1-1. Det var det 1-1. 35-04. Så ut som det var Marcus Magnusson. Nässjö har ökat farten lite, ja. Tycker du inte det? Jo. Oj. Mål. Ja, det var det. Alltså vilket skott. Ställning blir 1-2. Varför just honom? Ja, det är ju en egen produkt också. Det är Timon Niemi. Timon Niemi gjorde mål, ja. 4-2. Oj! 23. Hampus mot Peri får skjuta den här. Rätt upp i nätet. Nu var det 6-2.